Tackar. Kör och stända på 255. Ja, vi har klockan tickar. Det är lika bra att börja. Kör och sänder 255. Det är bra. Ja, Airfix är på plattformen och plockar upp folk. Airfix lyfter. Jag har redan sabbat min helikopter. Jag har snabbt jobbat. Okej, Airfix ställer sig i kö efter den Mi-8 som är på väg in nu. Okej, då går jag in. Värdet är väldigt tacksam över att MiG-21:orna har den där brandgula färgen så att identifieringen blir lite enklare.
förbereder för liftoff. Skryter på väg in på plattformen. Ja, Airfix står precis bredvid plattformen här som nummer 2. Jag tänker dra iväg, men tänk på att jag inte ser på marken, så rekommenderar jag inte någon att köra rot med mig. Jag ditchar den här helikoptern och tar den som har landställ. Känner ingen press, men när brorsan och jag testade detta så var det, lyckades vi med 30 grupper. Airfix går in mot plattformen, ser ingen framför mig. Jaha, där dök upp en. Airfix är på tur efter en Huey som precis trängdes före.
med trafik runt plattformen. Är du kvar, brother, eller? Ja. Nej, jag har lyckats överleva, men jag kan inte. Jag fick lyfta. Tio grupper, bra jobbat. Ja, lite svårt att avgöra vilka meddelanden som är mina och vilka som är era. Står det group saved ovanför så är det dina, ditt meddelande. Eller rescued eller vad det står. Meddelandet efter landning. Japp.
Har vi någon IFF på möjlig boxerbåt vid oljeplattformarna på väg bortåt? Airfix här. Vi kan se rök vid horisonten ungefär 210 grader från den brinnande plattformen. Rättelse 200 grader ungefär. Förmodat fartyg. Tjura visuellt på en bogserbåt som ryker på väg bort från fartygen. Kan vi bekräfta att det är fientligt? Det får nog anses vara bekräftat, ja. Det blåser en del, hörni. Pucker moment, som man säger. Ja, nu vart man bara med en med också. Det var ju dumt. Det klarar du utan. Ja, noll hade nog faktiskt varit bättre. Första jag gjorde när jag skulle landa på fartyg var att slå av ena hjulet. Sen hade jag slagit av andra hjulet också. Då tänkte jag att nu hämtar jag en ny. Ja, vi får se hur det går. Oops. Ja,
Ja, det gick ju det med. Sorry att jag trängde mig. Ja, det gick inte så jätte... Ja, det gick inte så jättebra. Någon annan kan gå före. Jag testar så med Mirage ställ. Lilla båten, det är ett mål eller? Sen går ullan rakt fram på båten. Är vi uppe på 20 nu? Flyger som om man vore full.
Arbetet får inte komma. Herregud. Jag ligger bakom det skater. Känner absolut ingen press. När du lyfter sen, lyft framåt då. Ah, vad fan.
Vi blev precis anfallna med sjömålsrobotar här, så det finns tydligen några sjömålsbeväpnade fartyg i närheten. Blev vi beskjutna där eller? Harpoonrobotar. Ja, tekniskt sett så har vi ju räddat dem. Vi blev attackerade av harpuns. Ja, om båtarna är sänkta så är det ju svårt att landa på dem. Alla call signs, när ni hittar eventuella misstänkta fartyg ni vill ha angripna, rapportera in vilken ruta i FD-kartan de befinner sig i, så är det mycket lättare att hitta dem sen när vi inleder anfallet. Ghost, jag ser båtar som skjuter med tracers. Jag ska ta reda på rutan nu. Det ser ut att kunna vara i ruta CS-31. 23, jag går tillbaka alla dem med bomber. Två fartyg ser jag. Spicy här, vi blir beskjutna med artilleri också. Ska inte gå in på plattform. Bra jobbat. Airfix, send. Jag blev beskjuten på plattformen av någon artillerield här och tog skador. Kan man laga sig på de andra plattformarna? Jag vet faktiskt inte, men du kan ju alltid landa och rädda folk och sen parkera helikoptern i havet och ta ny.
så de seglar hemåt. Jag har uppfattat, men det besparar de inte från deras öde. Stäng dem om ni vill. Tack för info, Holden Ghost. Sci-Fi Traffic, skjuter på väg in i valvet. I direkt söderriktning. Airfix till resterande grupper. Ni har förstått att ni har ett sekundärt uppdrag nu, eller? Bekräftar det. Airfix Shooter är på väg och laddar bomber som skulle kunna användas mot det sekundära uppdraget förutsatt att inget annat dyker upp. Våra raketer har visat sig vara hiskligt ineffektiva mot det mesta. Ja, någon sänkte ju båten. Efter att i princip varenda flight hade kunnat raketer på den, ja. Alla callsigns rejäl. Det verkar som vi har två båtar kvar att landa på eftersom de andra, de här fartygen drog, så kanske det är säkert att landa där. Jag lyfter på gräset nu.
Någon som försöker taxa A4. Tjur här, jag har lastat med 4 stycken 1000 kilos bomber och är redo för att gå in mot det sekundära målet. För helvete. Kommer bli lagom roligt att gå igenom hur många som räddade, vem som räddade hur många sen.
Aj, det gjorde ont. Jag stod på när den exploderade. Fuck. Nya helikopterpiloter som har handplockat upp någon grupp och inte har landsatt dem än, ni kan ju göra det. Sen är det väl liksom frihopp och lek. Jag tänkte jag skulle flyga tillbaks till Libertad. Okej, vi tar klö på dig. Jag ska bara kolla åt vilket håll jag ska flyga. Vart är du, FX? Nej, jag står på plattformen. Vilka blå helikopterna under? Ja, på en av dem. Det är väl ungefär samma riktning i vilket fall som helst. Vad är det? 18 grader. Libertad Traffic, tre helikoptrar på väg in. Lågt. Vi går väl in och landar direkt på plattan, antar jag. Jag har avvaktat tills ni är klara. Jag har uppskattat.
Som sagt, rekommendationen är att komma in söderifrån, sikt norrifrån är nästan obefintlig. Ja, jag har flyget förbi allting. Jag ser, det är den ensamma plattformen då. Korrekt, ensam plattform, inte grupp. Ensam. Jag håller på att manövrera runt nu och när så fort jag är klar med anfallet drar jag hem. Ja, jag har varit där. Tänk också på att det finns en låg molnbas också. Du behöver vara relativt nära vattenytan för att se molnen. Stiger det för högt för att göra en vettig anfall så kommer du tappa sikten på molnet. Test code final Libertad. Ja, jag tycker du gjorde det skitbra. Nära miss, skjuter du på väg hem. Lite stolt måste jag säga att jag lyckades ju faktiskt plocka fyra grupper med bara en med. Det gick faktiskt ändå. Den är riktigt grym. Reducerades lite i helikopterflottan också. Var vi inte typ 6 pers? Ja, jag fick Rabbit som co-pilot då. Jag tror brorsan fick lite kontrollproblem och gav upp. Thank you.
Bra träff där, söket. Du kan återvända hem nu. Mycket av banan.